Dag 292. Vaxholm. Gud sa, vi ska göra människor som är vår avbild, lika oss. De ska härska över havets fiskar, himmelens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Första Mosebok kapitel 1 och vers 26. Vi älskar Stockholms skärgård. Det är en fantastisk plats att besöka en vacker sommardag. Och det finns massor av öar i skärgården att upptäcka. För några år sedan skulle vi ta båten från Vaxholm för att ta oss ut i den norra delen av skärgården. På väg från parkeringen ner mot hamnen passerade vi en torghandlare som sålde frukt och grönt. Eftersom vi hade gott om tid innan båten skulle avgå bestämde vi oss för att köpa med oss lite frukt och jordgubbar. När jag skulle betala dök det upp en kvinna, eller resterna av en kvinna, som började stryka omkring i utkanten av fruktstånden. Hon plockade frukten direkt ur handlarens lådor och stoppade i munnen och åt, till synes helt obekymrad av att inte ha betalat. När torghandlaren fick syn på henne röt han åt henne att försvinna och tog några hotfulla steg i hennes riktning. Kvinnan hoppade undan ungefär som en skadad skata, men så fort han vände sig bort vinglade hon fram igen. När jag tittade på henne syntes det lång väg att hon var märkt av ett hårt liv i missbruk. Anletsdragen var slitna och blicken irrande. Hon var lortig, klädd i trasor och luktade urin lång väg. Det var en sån kontrast den där morgonen i Vaxholm. En av årets vackraste dagar. Sommar och semester i Vaxholm. Och mitt i alltihopa en kvinna som förmodligen är död idag och som stank av sprit och urin. Mitt i denna blandning av härlighet och elände upplevde jag att Gud började tala till mig. Jag upplevde att han sa till mig att titta på kvinnospillran som vinglade fram och tillbaka mellan fruktlådorna och slafsade i sig, samtidigt som hon försökte undvika den ilskne torghandlaren. Och så tyckte jag mig höra Gud säga, hon är mitt barn, skapad till min avbild och menad att vara fylld av min härlighet. Istället för att se det jag såg, en missbrukare i botten av eländet, så såg jag för ett ögonblick det Gud såg. Varje människa är skapad för att återspegla Guds storhet, godhet och skönhet. Jag tryckte en extra 100-lapp i handen på torghandlaren och bad honom låta kvinnan äta så mycket hon ville. Det var det enda jag kunde göra innan jag var tvungen att springa till båten och resten av familjen. Men kvar i minnet sitter bilden, nästan som en ikon, av kvinnan på torget i Vaxholm. Gud välsigna dig den här dagen.